Två saker fick mig att skriva den här julromanen, Brutna ben och brustna hjärtan, en alldeles omöjlig jul. Det ena var just julen och det andra var huvudpersonen, Lisbeth. Hon kom till mig när min syster berättade om en kvinna på sitt jobb som plötsligt bara reste sig upp och sa: "Nu säger jag upp mig, nu åker jag till Spanien och dansar flamenco." Denna Lisbeth har jag aldrig glömt och nu finns hon alltså här. Lisbeth bor på en liten ort i västkusten i ett litet trevligt hus. Hon är lärare, 37 år, singel, vilket är bättre än att vara olyckligt kär. Men veckorna före jul så drivs allting till sitt spets. Köket brakar ihop, jobbet håller på att gå åt fanders, hon håller på att förlora det. En ex-pojkvän dyker upp och ställer till problem. Hennes bossiga syster har vilda idéer och ovanpå allt så vill mamma servera julmiddagen klockan 9 på morgonen. Och under några adventsveckor före jul så upptäcker Lisbeth inte bara hur hon vill fira jul utan också lite mer om vem hon är. Så jag önskar varm och rolig läsning. Tack!